head-onna. Ja. Och då är det någon som tror att jag bara gömmer sig, så då står man bara och öppnar i den så att killen vet vart jag är. Mm. Och det gör de ju bara för att jag inte ska kunna gömma mig, men jag vill ju head-onna och få hjälp av dem. Mm. Du kan skriva i in-game-lobbyn i början av matchen, head-on. Ja. Det är ju en budgetlösning, men det är, då kanske de fattar i alla fall varför. Festkarta. Jag kommer inte kunna se någon. Alla kommer försvinna i gräset. Jag började uppe på main bara. Tut tut, I'm on a boat. Vilken fin liten kurva där. Jag tror att han blev